2010. Vad gör mamma? Jimmy Åkesson. Fredrik, använder man ciseleringsjärn när man lagar mat eller när man styrketränar? När man lagar mat. Rätt, Erika. I vilket land kan du besöka lutande tornet i Pisa? I Italien. Rätt, Ida. Från vilken småländsk stad kommer Lena Philipsson? Borlänge. Vetlanda. Katarina, i vilken ort går startskottet för Vasaloppet? Sälen. Rätt. Viktor, vilket ord på tre bokstäver betecknar en graffitimålares signatur?